Yes. Bra. Jobba på, jobba på, jobba på. Tryck på, tryck på, tryck på. Så, en till. Ja, tryck igenom, igenom. Bra. Kom igen nu. Tre. Kom igen nu. Lätt. Ja, kom igen nu. Fort från bröst. Allt bra. Ja, tajt nu. Skjut från höften. Kom igen. Hey, kom igen. Hey. Jobba, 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 jobba. Hey. Upp, stor upp. Jobba. Tryck igenom. Kom igen. Armarna, låt armbågarna, låt armbågarna. Tryck i huvudet genom bänken. Tryck rätt upp. Där. Kör vi. Bra! Kom igen! Kom igen nu! Ja, låt ut! Bra! Ja, vad fel. Ja. Bra. Tryck, tryck, tryck.